islossning här i tredje perioden. Hur viktigt är det att få så här, göra lite mål efter förlusten i fredags? Ja, nej, men alltså, jag tycker det är bra att bygga lite på små saker som vi kan göra bättre. Och, ja, vi hade lite mer yta där ute idag, så att, det kommer bli tajtare än så. Så att det är en match där vi tränar på för bättre grejer och det kommer bli bra. Vad tycker ni är bäst idag? Nej, men jag tycker vi tar pucken till mål och vi skjuter 60 skott, så att det är bra, vi vill bygga på det. Hur skönt är det för dig personligen att spräcka målnollan? Ja, det är skönt. Det spelar inte stor roll så länge vi vinner. Det blev lite mer istid där i tredje när Bratt klev. Var det skönt att komma in lite mer i matchen där? Ja, det är klart det är kul att få spela verkligen, men jag hoppas att Bratt är tillbaka. Norge imorgon, vad blir viktigt? Nej, men det gäller att kugga i och köra på hårt och jobba på de grejerna som vi jobbar på idag och tränar på tidigare, så att det blir bättre och bättre.